Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin Vi tar hand om era fastigheter Elektra Lindblad och Motortrend Lite SHL-hockey här och vi börjar med Jonas här då. Det har börjat bli lite olika skikt i tabellen nu. Ja men så är det. Nu, man, nu syns det mer tydligt vilka som kommer vara i toppen och vilka som kommer vara i botten. Det är ju Det är där som är lite mer frågetecken runt om. Det har plats 10 till 6 kan man säga. Topp 6 är i stort sett enligt mig, tror jag, ganska klara också. Sen så får vi se. Martin, vad säger du så här långt? Det eh, är första gången du är med oss. Det är eh, stor karriär i BIK och jag är en säsong i Färjestad också. Va, vad säger du så här långt? Ja, jag håller väl med Hugga där. Det, det har ju börjat satsa lite i serien. Eh, Topp sex eh, tror väl jag som Hugga att det, det kommer vara de som är, är med där. Eh, jag tror även Färjestad kommer att kunna klättra någon placering eh, allt eftersom de får lite mer kontinuitet i lag och alla spelare på plats. Och hela mm. arenan. Mm. Det, det, det börjar ju bli lite avstånd här nere i botten på tabellen. Det börjar bli varmt under fötterna på dem. Ja, ett lag som Malmö har ju fått otroligt tufft. Jag trodde lite mer på Malmö ändå innan säsongen. Hade en hyfsad säsong förra säsongen tycker jag. Kalle Söderberg hade en bra stark säsong. Han har inte alls varit bra i år. Det ser man vad mycket det laget är beroende av. En stark Kalle Söderberg, så att de får det tufft helt klart. Ja, där har ju mött såna här lag där nere, där ni varit på väg upp några gånger. Ja, Malmö är tunga, och jag är ju bekant med Frölundas och Kristoffer Näslund. Jag har läst att andra spelare säger de Malmö de är otroligt tunga att möta. så Det är många som är förvånade över att de ligger där de ligger. Så Jag tror väl kanske att Malmö kommer kunna klättra över det där strecket eh, om de får en ny målvakt. Jag tror att de har lidit mycket av att målvaktsspelare har varit sviktande där. Det betyder alla vet ju att det betyder mycket med bra målis, men det tror jag nog att eh, de kan klättra över sträckan om de får rätt på, på målvaktssidan där, om de hittar en bra bärning. Mm. Eh, tre kommande lag, det är då 13, 12, 11. Där har vi ju HV som har fått en liten lucka upp. Vi har eh, Brynäs, vi har Luleå. Det, de, de sitter lite Alltså löst, tränar också där nu. Ja. Eh. Den största negativa överraskningen i årets säsong är ju Luleå, helt klart. De var inte många som trodde att de skulle få det kämpigt där nere, men HV hade ju lite oväntat höga förväntningar på sig, kan man tycka. komma upp som nykomling och ska, enligt många, vara varit topplag i SHL. Det är trots allt ganska många spelare kvar sen förra årets hv som spelade Allsvenskan och tog sig upp. Så där är det är väl lite mer väntat. Och även Brynäs tycker jag, jag tycker att de är de är inte bättre kanske, någon placering kanske, men annars de kommer vara där nere. De, jag tycker inte de har material för att vara så mycket högre upp i, i året. Alltså. Uh, var det för mycket allsvenska spelare från start tycker du? I HV, ja, man, man agerar ju så det, det känns ju som det var det. Ja. Nej, nah, jag vet inte. Jag tycker väl snarare att, kanske, att de har siktat in sig på lite fel nyförvärv och sådär. Mycket som är mätta, etablerade mätta och inte den kanske hungern som, som krävs uh, över, överallt egentligen. Oavsett vilken liga det är så krävs det hunger. Uh, de här professionella ligorna, de är för bra nu för att inte ha hunger, även om du är etablerad och har mycket skicklighet som måste dra hunger och driv. Och De som har det i HV, det är de som kanske leder laget kan jag tycka. Uh, sen precis som Hunga så tror jag Brynäs kommer få det svårt. Det är någonting med Brynäs som mm. inte stämmer känns det som de sista åren. Det är, jag kan inte sätta fingret på det, men det är någonting som inte stämmer. Eh, sen om det är deras sätt att spela hockey eh, eller om det är något annat, det låter jag vara osagt. Eh, men HV kommer få det tufft, tyvärr. Jag gillar ju Sammen mycket både som person och som tränare. Eh, frågan är om de kommer ha tålamod med honom och eh, ja, hur de kommer agera nu innan fönstret stänger. Då. Mm. Jag ser ju nerifrån där, jag har läst lite grann att eh, supportrarna här, då börjar prata om Tommys avgång. Då man, det är ju en hårding, det är inte hur han kan detta spelet, men man måste vinna. Ja, det är, så är det. Resultatkrävande idrott, liksom. det, det, det är det man tittar efter. Så att, men han har varit med länge och han är rutin. Han vet nog hur han ska... Jag tror inte Tommy är deras problem, utan det, det är lite som Tellan är inne på. Eh, Nyförvärven, Petersson och de här killarna, kommer från KHL. Det är en annan typ av hockey ute i Ryssland och även ute i Europa kontra vad det är i SHL, så att det tar ett tag. och komma in i just det här spelet. Nu får vi se, nu har de fått Hjalmarsson, kommer in lite stabilitet i bakhanden där och fått tag över, över kaptensrollen också. Så att med tre Stanley i bagaget så vet han lite vad som krävs för att vara ett vinnande, spela i ett vinnande lag. Så att förhoppningsvis för deras skull så kommer han in och, och lyfter det laget lite mer. Men vad tror du att vi kommer att kvar? De här tre tränarna, och vi har ju Kollar också som är illa ute nere i Malmö. Ja. Det är, det är ju frågan. Det är, det är svårt att säga hur tajta de är i gruppen. De har ju behållit dem länge som sagt var. Vanligtvis så kanske man ska göra något innan. Sen är ju Timrå ett, ett exempel på hur bra det kan gå om man gör något sent också. Så jag tror nog att Tränarkarusellen är inte färdig för i år. Det kan nog hända mycket när de verkligen får panik, de här lagen. Mittfältet har vi ju Leksand, Linköping, Oskarshamn och Röglar på på sjunde. De var den stora besvikelsen förut, man nu är det ju Luleå. Men vad tänker du runt om fyra? Ja, Oskarshamn är ju ett lag som har... Det känns som att de har väldigt bra självförtroende på många spelare och det tror jag är en fördel i det här läget som man kommer in i eh, mot slutet. De har kanske inte lika mycket press utifrån eh, från deras och Alla är ganska nöjda med dem och som sagt, de gör mål så ofta eh, när du har mycket spelare som har självförtroende så är, eh, klaffar offensiven eh, och det är lättare att korrigera en defensiv än en offensiv. Så de har ju fördelar kontra Luleå då, som har det tvärtom. Vad säger de om det gänget? Där. Om Oskarshamn? Ja, det är gänget. Ja, gänget. Nej, men det, vi var ju inne på Rögle tidigt där. De har ju varit besvikelser i år. Har börjat hämta sig lite grann. Oskarshamn kan man ju inte ställa så, så höga krav på, tycker jag, utan de är där de ligger. Eh, jag skulle bli förvånad om de hamnar eh, topp sex, men de kommer få spela play-in, tror jag. Eller play-off heter det väl, förlåt. Men eh, de är lite som här. De är en stark offensiv, Karlqvist och så mellan de här. Det är ju kredit till Fröberg återigen att han lyckas med de här värvningarna. För det är nästan varenda värvning som kommer dit gör succé. Så att, och är den, de har väl inte den största budgeten i SHL heller. Så att, de har gjort det bra helt klart. Och, och det som Talan säger också med, med fansen där nere. De har inte sådana jättehöga krav på dem som de kan spela lite avslappnat och ha kul ute på isen kontra HV. Kanske som har lite mera... Spela mer med hängslen och livrem. Så att, och det är ju stor skillnad ut på isen också. när Du kan spela mer avslappnat istället för att pressa press på dig natt ut och eller kväll ut och in. Leksand, Linköping också där i, i mittfältet. Linköping har vi tippat lite längre ner tidigare och kanske Leksand en aning högre upp, vad tänker du där? Ja, Linköping har väl verkligen hittat rätt nu. Det känns som att nyförvärven där har gett laget en märklig stabilitet, framförallt på backsidan. Så är de är ruggigt stabila, kan jag tycka. och sen Målvakten där är ju fantastiskt stabil också. Lite eh, intressant mix där framme har de också, bland unga, hungriga och de etablerade som eh, gör vad man kan förväntas. Det är ju några poäng upp till topp också. för dem, där vi har lite... Timrå bland annat här då, som, som ligger på den sidan av de sträckan? Ja, Timrå har ju en vansinnigt bra offensiv, mycket kvalitet där. De har också är imponerat, bra mix kan jag tycka. Deras etablerade spelare kommer hem och många är deras prime, Dahlén bland annat. Så det känns som de kan väl vara farliga där uppe. Vad säger du runt Timrå, Örebro där också? Det var lite stökigt runt Örebro har det varit, men... Ja, det, det tenderar att hända lite saker i Örebro tycker jag nästan varenda säsong. Är det, är det lite vrynes? <laughs> ja, eller kanske är så. Men jag tycker det är lite konstigt hur de har hanterat Abols eh, faktiskt. Vem, någon av dem är det som inte talar sanning om det är Bengt Zin eller om det är Rodrigo själv som inte är helt ärlig eller om det är Abols agent här som kanske inte har velat framföra vad Örebro har sagt och vad de har gett förbud. Men att sånt sippar ut så här under säsongen mot, och han är väl lagkapten också så att det ska vara den bärande spelaren och gjort klart att han kommer inte vara kvar nästa säsong. Det, det är inte det bästa som kan hända i ett lag som kämpar om en topp 6 placering. Absolut inte så att vi får se vad som händer. De har ett bra material, bra unga spelare som kommer upp och får ta stort ansvar så att och även bra målvakt också så att det gäller att alla är friska hela och att de har ordning på avblåsningarna. Mm, det är en gammal chef till dig, han som är med ja. GM där, Stefan Bengtsson här som sitter som spindeln i nätet här. Ja, det är det. Jag har väldigt svårt att tro att han inte har erbjudit Rodrigo Abols ett, ett kontrakt. Däremot så kan jag väl anta att Abols och hans agent har siktat jäkligt högt när de har kommit med, med sina krav. Och där har nog Stefan slagit näven i bordet lite grann och sagt att Ja, men är de här kraven ni har så, så kommer vi inte kunna gå längre. Eh, det har jag inga belägg för, men jag, jag tror verkligen att det är så. Eh, det är ganska självklart att de vill ha behålla hand. Eh, och det har Stefan sagt också, och det är, eh, det är ingenting han hymlar om. Det ljuger han inte om, så att, det är klart att han har blivit erbjuden ett kontrakt. Mm. Frölunda har dragit till lite grann, lite backat i här och plockat poäng. Ja, de fick ju tillbaks Borgman är en väldigt viktig pusselbit på backsidan. Absolut. Sen har ju han gått sönder igen lite grann. Sen har ju de lidit mycket av att Ryan Lash inte har varit på tå. Det kan ju ingen säga att han har varit. Jag tror att han gjorde första målet på 17 matcher sist här nu. Assisterad av Loui Eriksson för övrigt. Jag tyckte att Loui inte såg svinpigg ut när jag såg honom mot Luleå. Men annars så är det ju han kommer nog bli bättre ju tightare det blir. Men kan Ryan Lash komma igång med, med spelet i powerplay samtidigt som att de kanske måste ändra sitt spel lite. De har ju gått på allt i princip. Eh, inte lika mycket huvud under armen så tror jag att det är ett lag som vi kommer att se långt fram också såklart. Frölunda, vad säger du där? Jonas, vi har ju pratat, jag har pratat om att det är mycket tomgångshockey tidigare, mm. men det, det har varit mer poäng nu. Ja, de har lyft sig och eh, men de har ju varit lidande av att de inte har, Deras målvaktsspelet har ju inte varit så bra som de, har börjat, som de hade hoppats på givetvis. Innan säsongen, det var den bästa målvakten i Europa och allting med Lars Johansson, men nu har han börjat lyft sig och... De behöver fortfarande bli bättre i powerplay. Uh, lash, inte uh, alls är likt i år. Så att uh, Louis Eriksson, han har aldrig varit uh, snabb direkt som hockeyspelare, men han ser otroligt seg ut just nu, så att det påminner om en annan. Han var med här de sista åren, när man hörde på sig, man, Nej, men han, han, det syns att han har varit borta ett tag och, och kommit upp i åren. Alltså. Oh, SHL är trots allt en snabb liga. Eller trots allt, det är en bra liga och en snabb liga. Så att, eh, det tar ett tag att komma in Inte samma som jag var inne på med HV-killarna som varit i KL och spelat. och har varit, jag vet inte hur många år han har haft på 3 Så att, eh, Det tar ett tag att komma hem. Han har mycket kvaliteter i sig. Så att, eh, han tillsammans med Joel är väl inte de två snabbaste i, i SHL, kan man, kan man påstå. Det har ju här topplagarna också. Då. Växjö 1, och mm. tvåa. Det, nu såg vi ju Växjö här, det var, det var inget roligt att se på dem, men Skellefteå är roliga att se på med två topplag. Ja, så är det ju. Skellefteå är ju ett otroligt roligt lag att titta på. Bra offensiv, men det är fortfarande, tycker jag är, jag, är imponerad av Möller och Lindström som fortfarande det är två av de bärande spelarna i laget. Plus att nu har de yngre kommer upp med Hugg och några till som är uppe och gör det bra också. Så att de är ett lag som kommer att vara med långt i slutspelet, är jag ganska säker på. Martin, runt de två favoriterna för dagen? Ja, det är lite olika hockey som sagt var. Skellefteå betydligt fröjdigare. Växjö kanske lite mer typiskt svenskt, stabilt, tryckt med bredd i lag. Det, det kommer bli de två som är längst upp, ett av två, när serien slutar. Det tror jag absolut. Färjestad fyra här. Sex senaste matcherna efter vi pratade sist, 14 poäng, ingen förlust. Det ser bra ut. Ja, Färjestad är stabila. Är någon som ska hota dem där två så, så, är det, så är det de. De är lite spetsigare än vad Frölunda är, kan jag tycka. Sen har de ju Europas bästa back, till Lennström, tillbaka. Det ser man ju hans betydelse. Den är oerhörd och skulle kunna vara, eller är, ja, för alla lag om man skulle ha en sån back. Han har allt. Till skillnad från Pudas, som är jätteskicklig också såklart, så, så kan Teddan gå ut och tända lager med en stenhård tackling. Jag var faktiskt och kollade på matchen i Skandinavien när han bryter pucken i mitten på egen zon och drar iväg i tre mot fem och kör ifrån deras back med en hel zon före, och lägger upp den i, med backen i krysset. Så det, det är en Teddan som har självförtroende och, och, och superkvalitet. Det är kul att han kom tillbaka till Färjestad. Mm. Vi har ju varit inne på det under hösten här att Färjestad hittar vägar att vinna. Ja, men de gör ju det. Det, det kanske inte ser så jättebra ut alla stunder, men till slut. De har en väldig förmåga att vinna matcher i overtime eller straffar. Uh, edsel har ju visat sig varit en straffspecialist i år, så han har ju vunnit många matcher åt dem just där. Men vet man att matchen går mot förlängning, då, då brukar oftast uh, Färjestad ta hem den extra poängen. Men uh, de hittar vägen, som sagt var. Uh, de, de allsvenska spelarna som har kommit upp som vi hade lite frågetecken på, och vi skulle ha tålamod med. De har Jag tycker en sån som Tornberg till exempel har växt upp och blivit en riktigt bra SHL-back eh, med flera. västfält tycker jag har gjort det jätte, jättebra som forward, som center där också. Så att få en mer och mer framträdande roll också, få spela mer offensiv hockey. Så att, eh, ja men det ser bra ut tycker jag. Det mycket skador också, men man, man har klarat av att bemästra det. Ja, och det är ju en styrka i sig också. Det är ju inga dussinlirare som blir skadade heller. Det är Lennström och nu är det Linus som är borta. Det är ju två landslagsspelare. Så att och klara av det och ändå behålla sin position ja, i toppen och hänga med där uppe, det tyder på bra styrka och bra, bra vet det, yngre spelare som kan täcka upp de här rollerna. Man får. Mm. Vi fick tillbaka och så här Henrik Björklund där som har spelat många år i BIK Han Han, en pinne per match och så blir han tyvärr skadad där. Ja, det var ju hemskt att se och det är ju ett björkasätt han blir skadad på egentligen. Han häver sig helt orad och slår in den. Eh, inte en tanke på att han ska ramla in med hövisargen sen så. Det, det var ju väldigt olyckligt att han, han blev skadad. Han hade, hade kunnat göra något otroligt bra och vara viktig för laget också under den tiden han blev skadad. Är, som Hunga säger, det är imponerande att och kunna upprätthålla det poängsnittet de har gjort med, med de skador de har haft. Samtidigt så så jag tvivlar väl aldrig på att Björka skulle vara bra när han kom tillbaka här. Och han kan ju sätta vart som helst. Han gör, ju, han gör ju nytta både i boxplay och i powerplay. Han ger lag energi, han vinner närkamper och skjuter som här sparkar. En skön kille har ett lag. Det här med stabiliteten som har kommit i Färjestad här och det det var han ju inte med om under några år och det var, det var jobbigt att vara Färjestad-supporter och följa Färjestad. Men nu känns det mer stabilt. Ja absolut. Det råder väl ingen tvivel om att Valin tillsammans med Mittell har fått en väldig ordning och reda på spelet. Helt annan stabilitet i spelet sedan innan. Sen kan inte jag tala om direkt vad de har gjort för, för förändringar. Men det som man kan se det är att forwards är försvarspelet på ett helt annat sätt än vad de var förut. Det, Backchecking är hårdare, de tappar inte folk på samma sätt. Det är en helt annan trygghet i spelet. Det finns inga fripassagerare. Nej, jag, han håller alla ansvariga och de är, det, det man kan se i spelet tycker jag det är mer rakare, det är både i offensiven och hemjobb i defensiven. Jag tror att det var lite för mycket um, Boklarheter i vad, hur de skulle bete sig ute på isen tidigare kanske. Mittell, det är, ganska, det är ganska skön roll han kommer in i där som han gjorde förra året. Utan han kan komma in och sätta sitt och, för, och sen är det bara allt var dåligt här i stort sett och så kommer han in. Det där skönt är skönt bara, han har allt att vinna där egentligen så att, och det gjorde han ju verkligen också. Så att, nu, jag tror att han, har, han spelar med så stor respekt för, för Mittell och det han står för. Och... Um, det ska bli spännande att se sista delen av säsongen här nu hur, hur, hur bra det här kan bli. Mm. Det har ju hjälpt upp målvaktsspelet en hel del också. Ja, men det gör det. Här. Spelar du en bra defensiv då, då växer målvakterna också. Både Tomkins och Hildeby har ju faktiskt uh, växt under säsongen också. Uh, och ble, jag tyckte väl kanske att Tomkins hade uh, tuffare start än vad man hade förväntat sig kanske. Uh, man var, ganska uppskriven ändå. Trots att han med Frölunda och allt det här som hände förra säsongen så var han ändå rätt uppskriven här och skulle vara en, led, ja, en av seriens bästa målvakter och det kanske han har varit också. Men jag tyckte ändå inte säsongens start var riktigt så där bekväm som jag som supporter ville se. En ung och en erfaren. Mm. Fasit skulle jag säga. En ung, ung uttryckningsbar som Om allt går rätt så ska han kunna vara med och konkurrera och när han står så ska han göra bra och laget ska känna trygghet. Så... Valle har gjort hemläxan. Det första han gjorde egentligen var väl att och, och, eh, fixa så att det blev en första målvakt istället för två andra målvakt som De hade då. De spelade inte på topp förra året, eh, av dem. Eh, ingen visste någonting egentligen. Så det löste han på ett bra sätt och har fortsatt att göra i år. Mm, Backsidan, då? Det, det är klart att de, det är många som har höjt sig här när man sen när Landström kommer in tillbaka Då blir det ju en annan djungel. Ja, oh, herregud. Det, jag creddar ju Teddan för någon sekund sedan här. Så den, den nivån han har i sitt spel är, den är oerhörd. Det är helt sjukt att han inte spelar den eh, Han skulle passa superbra på liten rink. Han är superexplosiv. Han är bra på små ytor. Han är stark. Eh, eh, han är bra på att släppa pucken på korta ytor, så att det borde han göra. det det är klart, sen är det väl mer som spelar in än, än bara det. Ska han åka nu så kanske det skulle vara en annan grej för honom. Men samtidigt som Högge säger innan, de äh, allsvenska nyförvärven har gjort det superbra. Johannes Thornberg är en sån äh, klockren värvning. Äh, du får ut mycket av, bra form, spelar enkelt, har gjort det bra i allsvenskan under en lång tid. Han spelar tillsammans för övrigt med han, Sjöbacken, Haman Aktell där. Eller Häman Aktell heter han de båda var väl bänkade år innan de drog så att, uh, i slutspelet. Så då det Växjö Haman Eller Häman Jag vet inte ens vad han heter. Mm. Uh, uh, och han är ju en landslagsback nu i princip och har ju väl gjort uh, 25 poäng eller Så de har också gjort hemläxan precis som alla har gjort. Mm. Forwardssidan, Linus som borta som ska vara det stora loket, men det, det funkar ändå? Ja, men den största skillnaden nu kontra några någon månad sedan är ju Jocke Nygård. Han har ju riktigt fått upp farten har han ju alltid haft, men nu får han producera mål och poäng också så att det ju mycket för Färjestad att han är igång med sin poängproduktion. Viksten, nu fick han göra två mål uppe i och senast. Det kommer behövas. Vi kommer behöva alla de här. Vi kommer behöva Lindqvist, vi kommer behöva Viksten, vi kommer behöva Nygård och de här som ska producera, att de producerar, det ska inte... Ja. Lillis kommer ju alltid producera det, det, sina poäng av passningspoäng, men det måste ju ha någon som förvaltar dem. Nu har det varit lite utspritt kanske, men jag skulle vilja se att han kanske... Det blir mer de här linken och Wiksten som förvaltar de här passningarna på ett bättre sätt. Mm. Vi har ju väntat vi har pratat om det tidigare på med Nygård och Viksten. Mm. Nygård är topp i ligan nu. Ja, ja det, är en, det är en fröjd att se han. Jag säger till barnen, titta på när han åker, elvan där, så försöker ni bara härma honom. Så, äh, det är otroligt att se vilken, vilken, vilket flyt han har, vilken fart och äh, att han får med sig lite poäng. Äh, det är viktigt för lagen, för han, han skapar väldigt mycket chanser. Så får han självtroende och ser nät istället för benskydd, så inte krångel till så mycket, så, så har de en vansinnig spets där. Mm, och sen så har man ju som pratat pratade om tidigare här, Nilsson, Marcus Nilsson då, och Lindqvist på den sidan och Marcus Nilsson, han är ju tillbaka på den nivån han ska vara. Ja, det är en helt annan Lillis än vad det var förra året. Så mycket kan man ju säga. Nu känner man verkligen igen honom. Han har, han har speed och han släpper pucken i precis rätt lägen och, och så. Men de är äckliga, Färjestad, sådär att möta när de har en de har vansinnig skicklighet och, och fart där uppe. Så, som Näslund säger, tränarna återigen, där han jag tycker att de är vidare att möta för att du kan känna att du äger matchen och så är det två omställningar så är det två mål. De behöver inte mycket lägen och där är ju Lillis en, en viktig del. Han, han missar inga pass när han har lägen, det spelar på bra. Mm. Vi är ju en bit in i januari här, men 15 februari är det ett fönster som stänger. Mm. Eh, det är många lag som kikar och det, det pratas ju innan säsongen att de skulle ha haft in spelare i men det har ju inte kommit in så många direkt här. Vad, vad, vad tänker du om den här sista månaden innan fönstret stänger? Oj, om jag tänker på topplagarna så tror jag inte det händer, kommer hända så mycket. Kanske, Växjö har en liten förmåga att kanske plocka in någon så där, precis innan deadline så att säga. Men utöver det, det beror ju helt på hur det skadefritt laget får vara och hur det går nu fram till det. Men jag tänker mer i botten på ligan, med här Malmö, HV som har lite HV har ju i alla fall ekonomiska resurser att ta in fler folk så att där kanske det kan hända någonting, men jag tror inte att varken Malmö eller Brynäs har de musklerna ekonomiskt kunnat ta in. För ska det hjälpa laget i, den, i det skedet de är i säsongen och det skedet de, hur det ser ut i tabellen så, så ska det vara någonting som de är säkra på i stort sett hjälper laget och då kostar det. Mm. Och det måste ju definitivt någon, vara någon som har varit igång under vintern själv här Ja, ja, det måste det vara. Luleå sköts lite i foten med kampen där. Nu vet jag inte hur det är med honom, fast det, det tar ett tag. han vet inte om tänkte att, att de ska gå till slutspel och att han ska kunna vara mer effektiv längre fram. Då, då. Men det, det går så oerhört fort i SHL. Frågar du vem som helst som spelar i Europa så åker det, åker, det, åker det inte lika mycket skridskor någon liga någon annanstans. Så det vill till att man är, är i form och, och den här prövotiden den finns inte för de här lagarna i botten heller, så är det är precis så att ska du ha in något så, så kommer det kosta satan och eh, det får vi se vad som händer. Men, men, men det är ju, vi såg ju när de tog in de här Luleå här att det är pressen utifrån det, det kommer att vara på flera lagar i ligan och det kanske till och med att, som Rögle, att publiken kräver slutspel. Ja, det kommer det nog att vara. Luleå är väl ganska bortskämda de sista åren. När, med bulan är att de har varit svåra att möta, möta och, och kunna nått ner motstånd och vinna med 2-1 och 3-1 och i värsta fall för deras skulle 4-2 Problemet nu är det att de inte gör fyra mål. De, de kan göra mål på ett sätt egentligen, det är att lägga upp pucken till backen och så skjuter han förhoppningsvis så är det någon som kan slå in turen eller så går den in själv. Eh, lite så är det faktiskt med Luleå just nu känns det som i alla fall de matcherna jag har sett dem. Så de, de kommer behöva eh, skills. Mm. Färjestad här, det, det ser bra ut. Vikstrand långtidsskadad, Va, vad tänker du, vad behöver man i Färjestad om man skulle få krydda lite här? Nej, jag skulle inte ta in någonting i nuläget, utan jag skulle se, det gäller att, nu tycker jag att det ser så pass bra ut, bara att alla är friska liksom. Har en, som vi varit inne på, en nyår som producerar, då är han topp i ligan, absolut, i alla anseenden. Ejdsell spelar sin bästa hockey som han har gjort i karriären, tycker jag. Det är, vi behöver få igång Viksten, Lindqvist ska producera på mera kontinuerligt basis. Där. Han gör mål här och sen går han av matcher och så gör han mål igen. Utan, där skulle jag vilja att... Så jag tror inte i att ta in någon ny spelare i dagens Färjestad, inte. Utan jag tycker... Och de här backarna som vi var på. inne på. Lennström hel, frisk, loggar över 20 minuter på match. Joel Nyström är en annan kille som är jätteduktig och orkar spela mycket så att, och ska spela mycket. Så att, jag skulle inte ta in något i nuläget i alla fall. Det känns bra med någon månad kort slutspel. Ja, men det gör det. Och det är nu luften i kasta när det börjar verka slutspel, det, det är alltid... Det blir lite bättre tider. Och, Publiken och fansen vill ha ett långt slutspel och för, förhoppningsvis får vi det i år igen. Martin? Ja, det ser ju bra ut onekligen såklart. Jag tror dock att de måste ha tillbaks Linus Johansson till det slutspel. Om inte han kommer tillbaks så, så kommer det behövas att Ellie steppar upp ordentligt i det fysiska spelet. Jag tycker Linus och Della Rose var superbra förra året just i det in i det fysiska spelet, speciellt mot Skellefteå. Det kommer att vara svårt om vi inte spelar fysiskt mot Skellefteå. Eller vi, de. <laughs> Men Färjestad kommer att vara med, tror du, kan vara med nästan hela vägen? Ja, det tror jag. Det är fyra lag. Det är de, Frölunda, Växjö och Skellefteå som jag tror att det står emellan. Vi måste ju säga någonting om BIK också, här Allsvenskan. Det är, det är ju fina varumärken, Modo, Djurgården, Björklöven bland annat. Och, och så, så är BIK med där och jagar också. Ja, det, det är de. Eh, kanske lite mindre, men det hoppas på nu sista tiden. De har också slitit med, med mycket skador och sjukdomar och skit. Eh, där gäller det att få in en tro på det. Eh, det är inte som förut. Eh, nu, nu har MoDo varit väldigt bra i år, eh, Man kollar man innan så så kan Nattvik vara med och, och, och hugga på det här om man hittar rätt och får lite självförtroende. Jesper Kokkonen där, det är ju en bra spelare. Han är lite, lite naggad i självförtroende just nu. Sen tror jag att de måste ha in eh, ännu mer spets om de ska kunna vara med och hota på riktigt sen i playoff. Det är stora varumärkena som är där som är jag nämnde, Djurgården och det här, vinnaren tar allt. Men så är det och nu får jag väl mod och ses som favoriter trots allt efter så här långt på säsongen ser de ju riktigt bra ut. Men jag, eh, någonstans så hoppas jag nog mer på att Djurgården ska ta den där gå upp i SHL. Jag tycker att SL behöver ett Stockholmslag. Går inte Djurgården upp i år så det, kan, det ett ny, kan det bli ett nytt AIK där och det vill nog inte många se tror jag. Sen, sen får man ju inte glömma bort eh, BIK igen, men, eh, man blir mäkta imponerad säsong efter säsong och de har inte den största spelarbudgeten, men de lyckas alltid. De får alltid en bra nyförvärv som eh, andas in BIK-andan och, och kör och det är ett grislag oftast. Nu på senare år har väl hockeyn ändrats och, och BIK Hockeyn har väl också ändrats lite grann kanske, men de är ändå med där uppe och, och kämpar med SHL-plats, vilket är imponerande. Mm. Förklara det med andan. Ja, men det är ju lite så. Vi har ju alltid haft lite mindre pengar och kunnat värva spelare från lägre divisioner eller som inte har slagit igenom. Då har det varit det gamla gardet som har behövt att grisa till det lite för att vinna såklart. Uh, skillnaden nu det är ju att man kan värva ganska etablerat. Det är många skickliga spelare. Ut, uh, hade man haft det här manfallet förr så hade det gått käpprätt åt helvete. Uh, men nu har man sån bredd i laget så att uh, du kan ligga topp sex fast de har haft de här otroliga de har haft under en lång period. Så det, det är mer bredd. Det, det är skillnad. Organisationen är starkare. Det är mer sponsorpengar in. Jag tror det är dubbelt så mycket både i lönebudget och i, i sponsorintäkter bara mot när jag spelade för sex år sedan. Så att eh, föreningen är på rätt väg. Det, det gäller bara att tro på det och rätt vad väst så hittar man rätt och då, då har man en bra chans att gå upp. Det är en hel del kvar till den här spännande hockeyvintern. Martin Thelander, tack för att du tog dig tid. Ja, tack så mycket. Tack. Jonas tack för att du tog dig hit. Tack så mycket! Mm. Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Roems Maskin Vi tar hand om era fastigheter Elektra Lindblad och Motortrend.